up guys and girls? Välkommen till vår första video. Det här är VM och det här är jag, LK. Och vi tänkte spela in en vlogg igår för det var Karlskogafesten. Men vi glömde GoPro:n och ja, vi skulle ändå glömt att filma för vi hade för kul och så. Så det här blir vår första vlogg istället för igår första vloggen. Så ja, idag ska vi göra lite vlogg, skoter och vlogg och vlogg och vlogg. Ingen challenge direkt. Nej. Så det kommer bli en vi vlogg, kommer åka skoter. Lite skoter sen också. Ja. Men inte på vloggen. Eller jo, men... jo, lite. Jo, vi kanske ja, vi kör lite på. Men ja. Vi ska också visa när vi hoppar studsmatta lite. Ja, vi kommer filma när vi hoppar studsmatta hos vår kompis. Ja. Men han vill inte bli filmad. Nej, inte just nu. För han egentligen, om vi låtsas att han sitter där nu. Okej, han sitter här. Här sitter han. Han sitter här. Egentligen där här. Borta, men... Han sitter där. Där han. Ja. Hej, säg, du kan väl inte säga hej? Hej. Okej, där hörde ni kanske honom. Där hörde ni honom, men ni kanske inte igen. Så, ja, nu kör vi. Och nu kör vi i skoter. Vi ses snart. Då ska Lukas hoppa. Det var därför jag failade. Jag förlåt. Nej, bröt. Så William, ska vi sticka och hoppa så smått och torta eller? Ja, vi kan väl sticka nu då. Ja, då måste vi lägga ut in rampen också. Ja, du är med Elias. Vänta, jag ska bara lägga in rampen där också. Så ska vi sticka sen. Japp. Så, direkt... Och förresten, jag sa det här igår i vloggen som aldrig kom ut. Men vi är inte bröder, för vi bor bara exakt bredvid. Här bor Lukas. LK, så där bor vi. Alltså jag. Vi bor precis bredvid varandra. Här bor jag och där bor han. Vi brukar hänga ofta och våra mammor är kompisar. Kanske en julgran i vägen. Men ja, det är mitt hus. Där borta är hans fester. Så nu sticker vi. Ja, och bara någon sekund så kommer ni se oss. Ända där borta. Nu är vi här, Ville. Nej, vi är inte på studsmatta, men... Nej, men vi är här i alla fall långt härifrån. Alltså, ja, vi kommer med det jag sa om bara en sekund. Så nu är vi här, ja. Nu ses vi på studsmattan! Ja, nu ses vi på studsmattan! Hello! Och vem så? Hej, ska vi se volt då? Jag kanske inte kan landa på fötter, men... Kom igen! Fan, vad mycket studs vi ses på att ta här. Kom igen, jag går in nu. Aj! Oh shit! Aj, jag bröt upp benen! Okay, jag kommer in direkt så vi får inte lite. Oh shit! Fail! Stor fail! Oh shit! Shit! Kom igen! Men, och din uppe också. Oh shit! Jag tog mig. Nu får vi. Oj! Man flyger, det är bröstet här. Oh shit. Okej. Bye. Hörs nästa vlogg.